I maj 1971 står striden mellan demonstranter och polis om almarna i Kungsträdgården som Stockholms stad vill såga ner för att bygga en tunnelbanestation. Och det första kommersiella svenska kärnkraftverket Oskarshamn fasas in på kraftnätet det här året. Efter en blodig militärkupp tar Idi Amin makten i Uganda 1971. Filminstitutets chef Harry Schein anmäler TV2 till radionämnden för att man visat en Åsa-Nisse-film. Då tyckte han nog bättre om Äppelkriget som hade premiär 1971. Fackskolan, gymnasiet och yrkesskolan slår samman till gymnasieskolan det här året. Och tillverkningen av postbilen Tjorven upphör efter 2500 tillverkade exemplar. En 18-årig Stellan Bengtsson vinner singeltiteln i bordtennis-VM i Japan. Medan Gösta Fåglund Pettersson vinner Giro d'Italia. Björn Ulvaeus och Agneta Fältskog gifter sig 1971. Och två andra stora musikpersonligheter dör. Jazzmusikern Louis Armstrong.